Hata. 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 Mycket. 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 Dålig. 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 Dryck. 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 Linjal. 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 Barberar. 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 Fattig. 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 Öga. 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 Fråga. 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 Ensam. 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 Hata. Hata. Mycket. Mycket. Dålig. Dålig. Dryck. Dryck. Linjal. Linjal. Barberar. Barberar. Fattig. Fattig. Öga. Öga. Fråga. Fråga. Ensam. Ensam. Blåsa. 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 Tillbaka. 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 B. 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 Tå. Tå. Tå.
Tå. Borsta. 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 Sylt. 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 Blåsigt. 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 Kjol. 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 Läsa. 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 Nacke. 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 Blåsa. Blåsa. Tillbaka. Tillbaka. B. B. Tå. Tå. Borsta. Borsta. Sylt. Sylt. Blåsigt. Blåsigt. Kjol. Kjol. Läsa. Läsa. Nacke. Nacke. Vegetabiliska. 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 Grön. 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 Lim. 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 Lektion. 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 Jobb. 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 Glädje. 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 Myra. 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 Bota. Bota.
Bota. Bota. Familj. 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 Promenad. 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 Vegetabiliska. Vegetabiliska. Grön. Grön. Lim. Lim. Lektion. Lektion. Jobb. Jobb. Glädje. Glädje. Myra. Myra. Bota. Bota. Familj. Familj. Promenad. Promenad. Sova. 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 Leva. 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 Vän. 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 Flygplan. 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 Göra. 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 Vänta. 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 Dyr. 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 Innan. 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 Tror. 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 Bakom. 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 Sova. Sova. Leva. Leva. Vän.
Vän. Flygplan. Flygplan. Göra. Göra. Vänta. Vänta. Dyr. Dyr. Innan. Innan. Tror. Tror. Bakom. Bakom. Se. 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 Av. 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 Fånga. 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 Drake. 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 Brandman. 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 Mage. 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 Blomma. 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 Nötkött. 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 Läkare. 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 Axel. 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 Se. Se. Av. Av. Fånga. Fånga. Drake. Drake. Brandman. Brandman. Mage. Mage. Blomma. Blomma. Nötkött. Nötkött. Läkare. Läkare. Axel. Axel.
Billig. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Hjälte. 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 Fabrik. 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 Vakt. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Kvinna. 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 Träffa. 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 Kniv. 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 Smutsig. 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 Billig. Billig. Lära sig. Lära sig. Hjälte. Hjälte. Fabrik. Fabrik. Vakt. Vakt. Tycka om. Tycka om. Kvinna. Kvinna. Träffa. Träffa. Kniv. Kniv. Smutsig. Smutsig. Flytta. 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 Mynt. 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 I. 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 Slips. Slips. Slips.
slips. Lejon. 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 Kust. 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 Jaga. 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 Byta. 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 Tå. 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 Hud. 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 Flytta. Flytta. Mynt. Mynt. I. I. Slips. Slips. Lejon. Lejon. Kust. Kust. Jaga. Jaga. Byta. Byta. Tå. Tå. Hud. Hud. Ge. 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 Fläsk. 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 Göra. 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 Små. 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 Hård. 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 Stark. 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 Leende. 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 Långsam. Långsam.
Långsam. Långsam. Oroa. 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 Potatis. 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 Ge. Ge. Fläsk. Fläsk. Göra. Göra. Små. Små. Hård. Hård. Stark. Stark. Leende. Leende. Långsam. Långsam. Oroa. Oroa. Potatis. Potatis. Tjock. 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 Söt. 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 Både. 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 Varm. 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 Svår. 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 Skrivbord. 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 Mun. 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 Snabb. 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 Skjorta. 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 Tand. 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 Tjock. Tjock. Söt. Söt. Både.
Både. Varm. Varm. Svår. Svår. Skrivbord. Skrivbord. Mun. Mun. Snabb. Snabb. Skjorta. Skjorta. Tand. Tand. Ljuv. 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 Rök. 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 Penna. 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 Skära. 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 Stå. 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 Ton. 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 Kort. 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 Läsa. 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 Skicka. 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 Höger. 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 Ljuv. Ljuv. Rök. Rök. Penna. Penna. Skära. Skära. Stå. Stå. Ton. Ton. Kort. Kort. Läsa. Läsa. Skicka. Skicka. Höger. Höger.
ha, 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 simma, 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 simma. Examen. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Tala. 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 Gris. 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 Lätt. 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 Meddelande. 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 Klocka. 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 Köpa. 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 Ha. Ha. Simma. Simma. Examen. Examen. Njut av. Njut av. Tala. Tala. Gris. Gris. Lätt. Lätt. Meddelande. Meddelande. Klocka. Klocka. Köpa. Köpa. Godis. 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 Frånvarande. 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 Mor. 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 Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Hoppa. Bra. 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 Vatten. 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 Bomba. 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 Bild. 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 Gråa. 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 Gaffel. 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 Godis. Godis. Frånvarande. Frånvarande. Mor. Mor. Hoppa. Hoppa. Bra. Bra. Vatten. Vatten. Bomba. Bomba. Bild. Bild. Gråa. Gråa. Gaffel. Gaffel. Steka. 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 Hemlighet. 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 Sälja. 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 Beröm. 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 Kall. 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 Ringa. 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 Tryck. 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 Besök. Besök.
besök besök bra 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 sur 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 steka steka hemlighet hemlighet sälja sälja beröm beröm kall kall ringa ringa tryck tryck besök besök bra bra sur sur gifta sig gifta sig gifta sig gifta sig ny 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 häftigt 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 kyckling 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 torr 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 peppar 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 mot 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 dotter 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 bakåt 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 djur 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 gifta sig gifta sig ny ny häftigt
Häftigt. Kyckling. Kyckling. Torr. Torr. Peppar. Peppar. Mot. Mot. Dotter. Dotter. Bakåt. Bakåt. Djur. Djur. Tallrik. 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 Näsa. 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 Tillsammans. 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 Kontanter. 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 Tvätta. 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 Tumme. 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 Fylla. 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 Punkt. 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 Hjälp. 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 Dröm. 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 Tallrik. Tallrik. Näsa. Näsa. Tillsammans. Tillsammans. Kontanter. Kontanter. Tvätta. Tvätta. Tumme. Tumme. Fylla. Fylla. Punkt. Punkt. Hjälp. Hjälp. Dröm. Dröm.
par, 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 par. Silver, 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 silver. Räv, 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 räv. Fängelse, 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 fängelse. Ansikte, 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 ansikte. Väska, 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 väska. Baka, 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 baka. Väder, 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 väder. Anlända, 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 anlända. Skaffa sig, skaffa sig, skaffa sig, skaffa sig. Par, par. Silver, silver. Räv, räv. Fängelse, fängelse. Ansikte, ansikte. Väska, väska. Baka, baka. Väder, väder. Anlända, anlända. Skaffa sig, skaffa sig. Gul, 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 gul. Måla, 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 måla. Fröken, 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 fröken. Dun, dun, dun,
Tunn. Ut. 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 Gå. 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 Öra. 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 Sjunga. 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 Sax. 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 Håll. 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 Gul. Gul. Måla. Måla. Fröken. Fröken. Dunn. Dunn. Ut. Ut. Gå. Gå. Öra. Öra. Sjunga. Sjunga. Sax. Sax. Håll. Håll. Enorm. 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 Middag. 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 Resten. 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 Kärlek. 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 Anka. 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 Fisk. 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 Ful. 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 Skriva. Skriva.
Skriva. Skriva. Lära. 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 Förstå. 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 Enorm. Enorm. Middag. Middag. Resten. Resten. Kärlek. Kärlek. Anka. Anka. Fisk. Fisk. Ful. Ful. Skriva. Skriva. Lära. Lära. Förstå. Förstå. Falla. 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 Frukost. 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 Schema. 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 Dansa. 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 Får. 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 Sitta. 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 Skog. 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 Jacka. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Avsluta. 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 Falla. Falla. Frukost. Frukost. Schema.
schema dansa dansa får får sitta sitta skog skog jacka jacka använda sig av använda sig av avsluta avsluta kläder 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 flyga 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 koka upp koka upp koka upp koka upp chef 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 ben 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 säga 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 hacka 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 förmögenhet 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 igen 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 bröd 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 kläder kläder flyga flyga koka upp. Koka upp. Chef. Chef. Ben. Ben. Säga. Säga. Hacka. Hacka. Förmögenhet. Förmögenhet. Igen. Igen. Bröd. Bröd.
Låna. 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 Arm. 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 Ner. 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 Knä. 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 Runda. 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 Dörr. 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 Ursäkt. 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 Snabbt. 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 Gråta. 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 Kök. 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 Låna. Låna. Arm. Arm. Ner. Ner. Knä. Knä. Runda. Runda. Dörr. Dörr. Ursäkt. Ursäkt. Snabbt. Snabbt. Gråta. Gråta. Kök. Kök. Prata. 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 Byxor. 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 Sköldpadda. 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 Mygga. Mygga. Mygga.
Mygga. Mus. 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 Brun. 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 Katt. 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 Molning. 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 Rädsla. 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 Lögn. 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 Prata. Prata. Byxor. Byxor. Sköldpadda. Sköldpadda. Mygga. Mygga. Mus. Mus. Brun. Brun. Katt. Katt. Molning. Molning. Rädsla. Rädsla. Lögn. Lögn. Cykel. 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 Tandläkare. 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 Mänsklig. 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 Orm. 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 Lyssna. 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 Äta. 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 Bok. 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 Mormor. Mormor.
Mormor. Mormor. Fotboll. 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 Polis. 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 Cykel. Cykel. Tandläkare. Tandläkare. Mänsklig. Mänsklig. Orm. Orm. Lyssna. Lyssna. Äta. Äta. Bok. Bok. Mormor. Mormor. Fotboll. Fotboll. Polis. Polis. Färsk. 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 Hungrig. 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 Springa. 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 Post. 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 Lila. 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 Suddgummi. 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 Hund. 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 Björn. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Rösta. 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 Färsk. Färsk. Hungrig. Hungrig. Springa.
Springa. Post. Post. Lila. Lila. Suddgummi. Suddgummi. Hund. Hund. Björn. Björn. Ring upp. Ring upp. Rösta. Rösta. Kanin. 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 Klassrum. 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 Mode. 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 Låg. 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 Sväng. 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 Trädgård. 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 Tur. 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 Skratt. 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 Bröst. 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 Häst. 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 Kanin. Kanin. Klassrum. Klassrum. Mode. Mode. Låg. Låg. Sväng. Sväng. Trädgård. Trädgård. Tur. Tur. Skratt. Skratt. Bröst. Bröst. Häst. Häst.
Förlåt. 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 Komma. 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 På. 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 Delfin. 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 Döda. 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 Dra. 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 Närvarande. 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 Vild. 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 Hög. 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 Behöver. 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 Förlåt. Förlåt. Komma. Komma. På. På. Delfin. Delfin. Döda. Döda. Dra. Dra. Närvarande. Närvarande. Vild. Vild. Hög. Hög. Behöver. Behöver. Bära. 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 Socker. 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 Stor. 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 Stövlar. Stövlar. Stövlar.
Stövlar. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Ägg. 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 Mat. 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 Dal. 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 Växa. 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 Betala. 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 Bära. Bära. Socker. Socker. Stor. Stor. Stövlar. Stövlar. Känna till. Känna till. Ägg. Ägg. Mat. Mat. Dal. Dal. Växa. Växa. Betala. Betala. Farfar. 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 Ledsen. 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 Hatt. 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 Fjäril. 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 Tacka. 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 Ris. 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 Kropp. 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 Kör. Kör.
Kör. Kör. Sjuksköterska. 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 Farbror. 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 Farfar. Farfar. Ledsen. Ledsen. Hatt. Hatt. Fjäril. Fjäril. Tacka. Tacka. Ris. Ris. Kropp. Kropp. Kör. Kör. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Farbror. Farbror. Gå. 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 Arg. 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 Studie. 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 Tidigt. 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 Bro. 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 Räkna. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Botten. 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 Inbjudan. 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 Volleyboll. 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 Gå. Gå. Arg. Arg. Studie.
Studie. Tidigt. Tidigt. Bro. Bro. Räkna. Räkna. Ha på sig. Ha på sig. Botten. Botten. Inbjudan. Inbjudan. Volleyboll. Volleyboll. Runt. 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 Seger. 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 Brorsan. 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 Våt. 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 Hål. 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 Skal. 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 Groda. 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 Lärare. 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 Hoppas. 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 Tärningar. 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 Runt. Runt. Seger. Seger. Brorsan. Brorsan. Våt. Våt. Hål. Hål. Skal. Skal. Groda. Groda. Lärare. Lärare. Hoppas. Hoppas. Tärningar. Tärningar.
Skede. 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 Resa. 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 Färg. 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 Moster. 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 Plocka. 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 Ung. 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 Svag. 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 Äpple. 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 Sjuk. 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 Dö. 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 Skede. Skede. Resa. Resa. Färg. Färg. Moster. Moster. Plocka. Plocka. Ung. Ung. Svag. Svag. Äpple. Äpple. Sjuk. Sjuk. Dö. Dö. Stol. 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 Gryta. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Gammal. Gammal. Gammal.
Gammal. Ön. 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 Blod. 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 Get. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Sätta. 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 Strumpor. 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 Stol. Stol. Gryta. Gryta. Kolla på. Kolla på. Gammal. Gammal. Ön. Ön. Blod. Blod. Get. Get. Ha kvar. Ha kvar. Sätta. Sätta. Strumpor. Strumpor. Kock. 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 Måltid. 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 Följ. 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 Lång. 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 Älskling. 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 Blå. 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 Smörgås. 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 Kontrollera. Kontrollera.
Kontrollera. Kontrollera. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Rena. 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 Kock. Kock. Måltid. Måltid. Följ. Följ. Lång. Lång. Älskling. Älskling. Blå. Blå. Smörgås. Smörgås. Kontrollera. Kontrollera. Tvärs över. Tvärs över. Rena. Rena. Efter. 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 Nu. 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 Vilja. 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 Fot. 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 Minne. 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 Levande. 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 Äta. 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 Galen. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Spela. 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 Efter. Efter. Nu. Nu. Vilja.
Vilja. Fot. Fot. Minne. Minne. Levande. Levande. Äta. Äta. Galen. Galen. Ha sönder. Ha sönder. Spela. Spela. Svart. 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 Skrika. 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 Elefant. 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 Hitta. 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 Hi. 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 Passera. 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 Klar. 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 Bära. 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 Prova. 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 Armbåge. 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 Svart. Svart. Skrika. Skrika. Elefant. Elefant. Hitta. Hitta. Hi. Hi. Passera. Passera. Klar. Klar. Bära. Bära. Prova. Prova. Armbåge. Armbåge.
Törstig. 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 Mjölk. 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 Samla. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stolthet. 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 Gym. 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 Steg. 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 Växla. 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 Muskel. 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 Golv. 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 Törstig. Törstig. Mjölk. Mjölk. Samla. Samla. Stanna kvar. Stanna kvar. Stolthet. Stolthet. Gym. Gym. Steg. Steg. Växla. Växla. Muskel. Muskel. Golv. Golv.